Tjena, Gustav på Surfers här och framför mig idag har jag FCS nya Travel Series bagar. Till skillnad från deras day bagar som man inte använder för att resa med, utan det här är riktiga resebagar som kommer passa på flyget. En helt ny serie där det finns allt från Travel 1, Travel 2, Travel 3, Travel 4 och en Travel 5, en team bag. Och precis som namnet säger, ettan är till för att ha en bräda i, tvåan, två och så vidare då. Nya features med de här nya bagarna, framförallt de är jäkligt mycket lättare, så det kommer att vara sjukt smidigt att släpa med dem på flyget. Men nytt ripstop-material i hela bagen som gör att de inte lika lätt får jack och små hål, och även om man skulle få ett litet hål eller en liten skada på den så kommer den inte rippa upp sig, utan den håller sig fräsch och det blir små hål som man bara kan laga upp lätt. Nya förstärkningar i nosen och tailen, känns sjukt rejäla. Och just sådana här utsatta ställen där man nästan alltid får någonting, så har de förstärkt ordentligt. Och även helt nytt, ny dragkedja som löper mycket smidigare än man har gjort tidigare. Och där även dragskorna är nya, där de inte har gjort så att de kommer kunna oxidera, eller ja, att de inte ska ärga ihop så att de sätter sig, utan det kollar hålla sig fräsch år ut år in. Men som sagt, en helt ny reseserie från FCS. Och lite att tänka på när man reser. Det är rätt bra att ta bagen, kanske att man inte köper den precis som sin bräda. Det är skönt att ha lite extra spelrum i det, så man kanske kan lägga en extra handduk eller en våtdräkt eller lite bubbelplast som man är på den säkra sidan inuti bagen och runt brädorna. En annan bra grej som jag märkt är att man inte lägger hårda föremål tillsammans med brädorna, utan ska man till exempel lägga sina fenor eller någonting, lägg dem i något mjukt case eller rulla in dem i en handduk. För har man ett hårt föremål som ligger här och så staplar man massa bagar på varandra, så kommer man få en pressure dink på den eller en dink. Så det är bra att tänka på. Alltid bra att plocka bort vaxet. Sådana små grejer, men det är framförallt att man kanske vadderar lite extra. Ja, annars som sagt, Travel-serien från FCS. Riktigt rejäla, uppdaterade, kommer att hålla bra, vi har provat att resa med dem, funkar sjukt bra, lätta. Travel Series, FCS.